SVT bjuder på två stycken som körar och två stycken som dansar, om man vill det. Men vill man ha extra rekvisita, vill man ha några speciella scenkläder, vill man ha sina egna dansare, sin egen kör, ja, då kostar det extra. Tobbe Ek har bevakat Melodifestivalen i 10 år. Enligt Aftonbladet så får varje artist runt 12 500 kronor för att uppträda i Melodifestivalen och ytterligare cirka 75 000 kronor till specialeffekter och rekvisita. SVT vill inte kommentera de här kostnaderna. När vi frågar artisterna själva om budgeten för deras nummer får vi inga tydliga svar. Typ 5 000, nej 12. 10 tror jag. 25. Alla samma. 24. 100. Vad är det då? 100 inkmoms. Va? Du sa inte 12, du sa 12. Har vi fått 100 av SVT? Ja, vadå, varför har vi sett vårt nummer ut så här då, i så fall?